Jo, alltså, och bara flyga lugnt och städat. Men ska du börja gasa på och köra fort, då får du att de inte tillräckligt snabbt kommer ut i hemläget. Det är till och med vissa ungdomar nere i Motala som har eldat upp HS35 med sin flygstil. Det är ofta så att de är lite tyngre sällorna är billigare också, så gör man pengar för det. Ja, ja, dessutom det. Och det där med servon är ju ett helt kapitel för sig. Någon gång på 70-talet så var det en amerikan, Don Lowe, som skrev en massa artikelserier om F3A. Och det råd som har fastnat hos mig är ett bra råd som gäller än idag. Köp de dyraste servon du har råd med. Servon ska man aldrig någonsin snåla på. Och man kan, det man hör ofta, men jag är inte så bra på att flyga, jag behöver inte så bra servon. Vad är bra servon? Ja, de är snabba, de är starka och de är precis som de har en bra upplösning. Det innebär alltså när jag går tillbaka med spaken till mitten så stannar servon i mitt läge. Inte lite vid sidan någonstans. Varje gång jag går tillbaka till mitten med spaken stannar servon precis samma ställe. Det innebär att jag kan trimma in modellen. Så när jag släpper spaken så går den rakt. Och varje gång jag ger ett visst utslag så får jag det utslaget på servot. Jag får en viss känsla i modellen. Den är ärlig. Jag känner igen den varje gång jag rör på spaken. En sån modell är ju lättare att flyga. Än en modell som jag kommer från höger så kommer kärran att gå lite höger. Jag kommer från vänster med spaken så kommer den att gå lite vänster. Och ingen känsla i det hela. En sån är mycket svårare att flyga. Så att säga sådär att ah, men jag är inte så bra på att flyga, jag är inte så bra servon. Det är samma sak som att säga att ah, men jag är inte så bra på att flyga, jag behöver en kärra som inte är svårare att flyga. Eller hur? Det är inte, alltså, fina bra servon så är det lättare att flyga. Alla märker det. Oavsett kunskapsnivå alltså. Så är det. Inget snack. Är någon som vill säga emot? Vad fegan är, ja, jag håller med, titta, fast han går ut. Ja. Bara en annan kommentar också. Ja. Vi testade ju servon, testade typ JR och Diamond, ja, och de här typ Hobby King billiga servon. Ja, och en sak som man glömmer bort med de billiga servon är att de driver väldigt med temperaturen, ja, också. Mm. Så att det, jag håller med dig, det lönar sig. Ja. Och som sagt, jag kör high-tech, det är lätt att få tag på. Ja. Men sen alltså JR. Futaba har oerhört bra servon, både för inomhus och... Men se till att det är snabba, starka och bra upplösning. Sen är märket skitsamma. Men det kostar. Det går inte att köpa servon 49 spänn och förvänta sig att det ska funka så bra som servon för 250. Så är det. Och vadå? Hur länge håller några servon? Alltså, man smäller kärran och så skär man av servon och sätter i nästa och nästa. Och vad kostar det att sitta och köra till hallen? Alltså det är ju ingenting, det är pinas jämfört med vad man lägger ner i övrigt. Så det är ju bara dumsnålhet faktiskt, om man ska vara ärlig. Mm. Så. Frågor på utrustning, är det något som jag har glömt tror ni? Pellre, servon, mottagare och... Ja, roderhorn och stötstänger och vajer. Just det. Såna saker. Då kommer vi in på det här med bygget. Mm. Och då har jag glömt någonting där. Ja. Att bygga modeller kommer att handla om att spara vikt och att få det rakt. Det är samma sak med rakhet som med servon. Det är så mycket lättare att flyga en rak modell. Och för 17 bygger man en sån här modell då. Om ni tittar på mina kärror här så är det nästan uteslutande så att servorna sitter på undersidan. Det finns en anledning till det. Det första man gör när man bygger en sån här kärra. Ja, skär ut delarna. Vad ska man ha att skära med? Skalpell. Jag kör med brytbladskniv. Och Stanley brytbladsknivar, de här är metall, de skaften man kan skruva åt så att den klämmer om bladet så bladet sitter stadigt fast. Sen går jag inte på Rusta och köper blad med brytbladskniv, utan jag köper märkesblad.
För det är skillnad i skärpa. Det från är inte lätt att skära. Det händer ofta om man har ett slött blad att det hakar i det här hårda ytterskiktet och drar med och repar. Och sen är den biten förstörd. Och har man då målat upp modellen och så ska skära ut rodren, för det gör man efter man har målat. Och sen det hakar i och repar upp, då säger man upps, vad synd. Och sen börjar man måla igen. Så skarpa knivblad, bryt ofta 3-4 snitt. Sen är det kassan, bara bryta av och börja köra nytt. Ett tips på bra skalpeller, det är Claes Olsson, en engångsskalpeller. Den vita, ja. Yes. De vita 10 kronor. Ja. Ja, och det, de är billiga, så det är bara byta den när de börjar kännas lite slö. Ja. Och de är verkligen vassa. Mm. Jo, för alltså, det där med, jag hade ett par grabbar i Linköping som höll på att prata mycket inomhus. Och vi skulle bygga kärror och var i min verkstad. Och de hade med sig de här plastbrytbladsknivarna. De hade köpt 12 pack för 29 spänn eller vad det var. Nej, så det där får ni inte använda här. Ta en riktig kniv. Vadå, det spelar väl ingen roll, sa de. Men får inte använda den där, ta den här. Och så började jag skära. Oj! Alltså det kändes direkt. Så det är skillnad. Ja, skurit ut delarna, målat, ska vi prata om det eller ska vi hoppa det? Hur målar du? Faktiskt? Hur jag målar? Jag har en liten airbrush från Jula. 300 spänn kostar den ungefär. Överliggande, kopp, så. Två. Ställa luftmängd och färgmängd. Och sen akryl. Hobbyfärg, någon sort som man hittar. Jag har börjat köra med de här Warhammer-färgerna. De målar gubbar till såna här spel. De har så häftiga namn, färgerna. Gore Red, inälvsröd och sådär. Det är coola. Ja. Sådana här inälvsröd, ja. Och sen maskningen. Det går inte att tejpa på depron. Alltså tejpa går bra, men det går inte att få den tejpen på ett bra sätt. Det river man med som material. Så jag kör med kartong. Skyltkartong, alltså en finns att köpa en 1,2 1,5 mm tjocklek. Tårtkartong. Ja, tårt, ja. Och sen skär ut min båge, eller mina vågar som jag behöver. Och sen viktar med någonting, jag kör med 12-årsbatteri, eller en plattjärn eller vad som helst, så bara lägga så det ligger platt. Och sen får man ju måla, lägga på torra lager, alltså damma på färgen. Det går ju inte att göra som man strupmålar i vanliga fall, liksom lägga flytande lager, för då rinner du in under schablonen direkt. Utan tunna lager och låta torka mellan varje och så bygga upp så det täcker. Sen kan man leka med skugga och greja. Det finns någonting som jag kan tipsa om då. Ja. Ta din dekorkartong. Mm. Sån här skyltkartong eller dekor. Yes. Tar du sånt antipermanent klister, sånt där som sitter. Spraylim, ja. Just spraylim. Och för då får, om du, det duger om du ska göra liksom stora sjok. Precis. Men vill du göra en vacker dekor som du ska göra detaljerat. Ja. Då kör du då tar du de här lamineringsplasten som du har när du laminerar papper. Och så kör du spraylimmet på det. Just för den är så jäkla mycket tunnare så då kan du nästan gnugga ut i kanterna när du sätter fast det. Det är tillräckligt stabilt för att inte släppa in färgen. Då kan man köra lite flammor och grejer också. Jajamensan. Läckert. Ja, hem och jobba. Kinesiska tecken och annat lustigt. Nej, jag ska flyga lite ihop hem och göra. Ja. Spraylimmet är från det som heter 3M. Ja. Det funkar. Tar du biltema, då blir dekoren kvar där. Okej. Okay. Ja, det, titta. Man får det man betalar för alltså. Även när det gäller spraylim, inte bara servo. Och knivblad. Mm. Ja, min förelösning går ut på att höja er hobbybudget alltså. Det är det. Till hobbyhandlarnas glädje. Ja. Vad märker du för skillnad på att ha styrning med lina till sidrodet kontra att ha en kolfiberstav? Är det bara vikt eller får det någon annan effekt? Ja, alltså vikten är väl det som gör att jag kör med det. Enkelheten att göra det. Och sen på sidan, ja, jag vet inte, jag tycker... Och på en del kör jag ju även på lina på höjden. Men ja, på något sätt känns det lite precisare, men... Vad kör du för lina? Björntråd från 1956. Rullen är snart slut, så jag vet inte vad jag ska göra. Ett arv efter en gammal extra mormor. Modern björntråd är syntetisk och går inte att
göra som jag brukar göra. Jag kommer till det sen, precis hur jag gör det. Men nu, väl ska du ut bitarna och målat dem. Och skär ut rodren. Och nu ska rodren hängas. Hur gör man det då? Vad har man för gånga? Jo, man kör med UHP-or. Kontaktlimmet som man limmar med också. Då gör jag så att jag snedskär mina kanter. När jag inte har kolfiber i bakkanten, då snedskär jag både roder och vinge. För att få mindre spetsig vinkel på, då blir det hållbarare. Och jag skär inte hela vägen. Jag skär så jag får en liten bit kvar, för jag kan inte skära, åtminstone inte jag, så snyggt som jag vill. Sen när jag skurit så tar jag en lång slipkloss, 240 slippapper, och slipar ner den sista lilla biten. Så jag får den spets. Då kan jag få raka, snygga fogar. Men man får passa sig så man inte slipar för mycket, för det försvinner fort, hårda på rodret. Och då när man ska sätta ihop det så passar inte mönstret eller någonting. Då blir man irriterad igen. Skär och slipa försiktigt ner. Sen tar man sin UHP-tub, en ny sån, eller relativt ny sån. Och sen fyller man upp hett vatten i handfatet, slänger i tuben där och så går man och tar sig en kopp kaffe. Och så när man kommer tillbaka så har limmet i tuben blivit varmt och ännu mer lättflytande. Sen tar man och lägger ett tunn sträng på spetsen, på båda ytorna. Både roder och vinge. Och så får det torka en liten stund. Sen lägger man alltihopa rättvänt på bänken. Och passar ihop bitarna. Och då ska man passa så färgschemat och allting stämmer så det hamnar rätt. För du kan inte göra om det här. Det hugger direkt och man har ett alldeles ypperligt gånga. Sen säkrar man med en liten tejpbit i varje ände. Ovansidan. Viker rodret. Trycker in en tejpbit på undersidan här också. Gärna med något ganska vasst så att den får kontakt med tejpbiten på ovansidan. Och speciellt vid roderhornet. Det här vid roderhornet man har störst belastning på gångjärnet. Där ska det absolut tejpas upp. Och sen är rodret hängt. Och om det skulle gå åt skogen någon gång när kärran är 3 år gammal och limmet börjar bli lite torrt. Och det börjar lossa. Då kan man vika ner det så här. Ta lite UHP här. Stryka ut det. Och låta det torka. Och så man fixar gången. Enkelt att göra. Lätt att laga. Och ser vettigt ut. Och ja. Smidigt. Enklare än att tejpa. Tejpen det blir alltid väck. Och det drar. Man spänner tejpen. Och så blir vingen båge. Åh. Usch. Skärrundet brukar bli. Ja, alltså det blir inget bra, eller hur? Nej, det här är mycket enklare. Ja.